Idag är jag på Folkrörelsearkivet här i Oskarshamn. Det finns massa kul att se och hitta nytt varje gång. Den här gången så har vi hittat glasplåtar. Och vad vi gör är att vi tar glasplåten, lägger den på ett ljusbord. Sedan så skannar vi in den, kan man säga då, i datorn. Och sedan blir det så här, ett negativ. Och sedan så omvandlar vi fram den sen till ett riktigt foto. Det kommer en massa roligt här nu framöver. Så stay tuned.